Vi gjorde så att vi stängde i mars och vi funderade på hur ska vi kunna hjälpa våra deltagare, våra seniorer med att hålla igång. Vi gjorde så att vi började med att köra online-träning. Vi la ut pass, vi körde gympa och yoga och styrketräning. Då de kunde gå in och köra passen hemma. Sen fick vi jobba vidare med att gå ut, för ute kan vi hålla våra avstånd. Och antalet som vi får vara är max 7 stycken. Vi brukar lägga in ett sommarschema i slutet av maj vanligtvis. Men nu var det ju så att vi körde igång redan tidigare. Så vi kör promenader, vi kör gympa, vi kör yoga och vi har även haft cykeltur på schemat. Det vi tar med oss i framtiden är att vi kommer nog fortsätta med att lägga ut träning på nätet. Så har man inte möjlighet att komma till oss så kan man åtminstone köra lite hemma, kanske i vardagsrummet.